Jag ska då visa att talföljden är geometrisk. Så då ser jag om kvoten blir lika stor här. Så jag tar en fjärdedel delat med en halv. Och vid division av bråk så tar jag ut täljaren, en fjärdedel, och multiplicerar med inversen av nämnaren. Så det blir 2 endelar. 1 gånger 2, det är 2. 4 gånger 1, det är 4. Så det här, det är en halv. Sådär. Som är lika med 0,5. Sen gör jag likadant här då. En åttondel delat med en fjärdedel. En åttondel delat med en fjärdedel. Så får jag en åttondel gånger inversen av det här. 4 endelar. 1 gånger 4, det är 4. 8 gånger 1, det är 8. Och det här, 4 åttondelar, ja, det är också en halv. Eller om man vill skriva i decimalform, 0,5. Och så gör vi likadant. En sextondel delat med en åttondel. Och det här är lika med en sextondel gånger inversen. 8 endelar. 1 gånger 8, 8. 16 gånger 1, 16. 8 delat med 16, ja, det är en halv. Eller 0,5. Så jag får samma kvot. Så eftersom kvoten blir lika stor hela tiden är talföljden en geometrisk talföljd.